Hej hej allihop och välkomna till min kanal och min namn är Jumbomil och välkommen till Windward som är ett spel som finns på Steam som har kommit ut den senaste veckan. Kanske till och med varit ute 2 veckor, jag vet inte, har rätt dålig koll på det här spelet. Men jag tänkte ni skulle få vara med från början på mitt äventyr i det här spelet. Jag vet inte så det är jättemycket av spelet mer än att man är ett skepp och man gör bytesaffärer mellan städer och man slåss mot pirater. Play a name, ska vi heta Jack Sparrow? Nej, det ska vi inte göra. Det ska heta Jumbo Mil. Kan vi heta Värd? Vadå Värd? Går du välja här? Delete. Delete world, click here, confirm. Hallå friends to join. Jag har inga vänner som har det här spelet så du behöver inte kryssa i. Create. Accept. Jo, det som man börjar med att göra i det här spelet det är att... eller det man gör i det här spelet är att man slåss mot olika faction också. Så till att börja med så väljer man en världssid. Vi kan ta random så här lite. Den ser jättebra ut, tycker vi. Så man slogs mot olika faction också och till början med så får man välja själv vilken faction man vill vara. Vi har blå, grön, gul eller röd och jag väljer att vara blå. Sådär, då är vi inne i vårt första värld tänkte jag säga. Och vad gör vi här då? Jag vet faktiskt inte så jättemycket men vi har ett skepp här i alla fall som vi kan kontrollera. Och vi har olika hamnar som man åker runt till som sagt. Och i de här olika hamnarna så kan man köpa och sälja gods kan man göra. Och tanken är att man ska åka mellan olika hamnar och sälja och köpa varor till att börja med för att få tag i pengar. Och för att se det så kan vi säga här, så kan vi titta här. Lumber exempelvis är billigt i den här hamnen, det kostar 181 kronor. Sen ska vi kunna ta fram kartan här. Sen när man har utforskat den här kartan så ska man kunna hålla över de här hamnarna så ska man se vilken hamn som behöver vad. Så om vi tittar på den här hamnen vi är nu, de behöver läder, kött, fiskeverktyg och juveler har de dåligt utav. Men de har mycket utav virke, marble, vad är det? Vet inte. Fjör och päls. Och sen så har vi även här kom in en liten annan sak. Och det är det att vi är inte själva i den här lilla delen utav havet som vi är i. Utan vi har även lite kompanjonbåtar. Lite AI-gubbar helt enkelt som hjälper oss mot pirater och sånt bland annat. Så kan man även hitta lite lådor sådana här som har åkt över fartyg antar jag. Så trycker vi på den. Vet jag inte, det brukar komma upp i alla fall det lilla spelet vad det var för någonting man hittade. Men här uppe till höger har vi en karta i alla fall. Som inte genereras sådär jättemycket till början med utan den genereras mer med tiden när vi åker runt. Och den här lilla kartan som är här uppe kommer vara den delen är våran faction här och sen kan man även åka utanför den här då man kommer in i andra faction där man kan slåss och så vidare. Nu i början så har jag förstått kommer det här spelet vara mycket grindigt, det vill säga man kommer åka runt mycket mellan de här hamnarna som man hittar och hamnarna är de här blå husen som vi ser på kartan här. Och köpa eller och köpa och sälja varor mellan hamnarna för att man ska få ihop pengar som sagt. Och nu i början som sagt så kommer man jag bara åka runt här bara för att få upp mycket av den här kartan här bara för att jag ska se vart alla hamnar är. Och som ni ser också, vi är den här stjärnan här uppe om det syns på den här kartan. Där ser ni att det är även 2 blåa puppar till och det är de här AI-båtarna alltså som tillhör vår faction. Men som
ja, som tillhör vår faction, men han låser även upp på kartan åt oss. Så jag kommer till en ny hamn. Jag kommer upp Discover Nashos, eller vad det står. Kan vi gå in och kolla här, vad behöver den? Den behöver... Vi kan köpa päls och vi kan... Och de vill ha timber och... Eller trä och läder. Det var synd att vi inte köpte... Trä eller timber, ja, trä i den hamnen vi var innan då. Men vi kan titta lite mer här. På vänster sida så har vi lite mer att välja på. Vi har lite föremål. Som man kan köpa till båtarna. Eller till båten. Nu i början så är det här väldigt dyrt. Så det är manskap, det är kanonkulor, det är kanoner. Bland annat. Och sen har vi uppdrag här också som man kan... göra åt de här hamnarna, och ju mer uppdrag man gör åt de här hamnarna tydligen, så kommer de här städerna bli större. Just nu i början så är det bara ett hus, men ju mer uppdrag man gör, ju större blir städerna. Och då kan man även börja uppgradera båten lite mer. Och det kan man göra här i den här menyn sen, som heter Ship då tydligen. Men om man uppgraderar städerna mer så kommer man få mer alternativ här nere. Man kan uppgradera båtarna. Sen har vi lite rykten här också man kan läsa. Och då ser vi det här i det här ryktet. Då så står det att Nashwood, den här hamnen, eller byn eller staden, har ett lager utav päls som staden Yonderwall behöver. Så då vet vi det då att om vi köper päls här då. Men nu har vi inte råd med päls här. Men vad jag hade haft det, för det kostar 888. Och vi har 379 bara. Men hade vi haft råd med det så hade vi kunnat köpa det. Gått in på vår karta här. Map. För att se lite lättare om vi har upptäckt den hamnen än. Det har vi inte gjort. Har vi inte, nej. Ja, det var lite synd. Det var lite dåligt exemplar då. I alla fall, då hade vi kunnat köpa pälsen här, sen hade vi kunnat trycka på kartan när vi har den här hamnen, så hade vi fått en vägvisare till den hamnen som vi bara kunde följt. Men vi kan se här, det var ju något ställe, det här stället behövde de väl lambert, trä, virke behöver de här. Och vi började på ett ställe där de sålde virke, där trycker vi på den staden där vi började som heter Bradenford. Så, sätt taget. Och då kommer vi få upp en liten vit vägledare här som ni ser. Och som sagt, nu i början så kommer mycket vara sånt här. Man kommer åka runt mellan hamnarna och köpa saker billigt på ett ställe och sälja dyrt på ett annat. Bara för att få upp lite pengar. Men som sagt, så småningom också så kommer man träffa få pirater i det här spelet kommer man göra. Och de kommer försöka ta över hamnar som man har i sin faction kommer man ju göra. Så man kommer strida till sjöss mot pirater kommer man göra. Och jag tänkte, vi ska se här, vi ska... Om vi inte kan åka och köpa lite trä här. Och sen åka och lämna. Oj, nu körde vi i land. Och gick båten sönder lite. Vi har ju liv här som ni ser. Nu ska vi se, då köper vi Lambe för 181. Så tar vi och trycker på den hamnkartan igen. Trycker vi där, sätt taget. Så åker vi tillbaka igen och säljer virket där. Det är så här man tjänar pengar som sagt till att börja med. Jag antar att de första timmarna nu så kommer det faktiskt vara lite mycket sånt här. För till att börja med så är det bara småögon eller korvögon så att säga som man tjänar på det här viset. Men jag kommer göra så att jag kommer spela ett tag lite off-cam här nu. Jag tänkte det här avsnittet kommer nog bara vara för att visa spelet lite. Sen får vi se hurdant populärt det är, för folk vill jag ska spela det eller inte det. Får vi se.
Ifall det är populärt så kanske jag gör något litet mer avsnitt sen. Men jag kommer spela lite off-camera nu, så kommer vi hoppa fram lite senare. Som bland annat nu i början så ringer privata med bilden. Vi ska se här, vi ska sälja lite lampor ännu då. Det som står minus 1 här är att de vill ha en lampa, så trycker vi på sälj där nu. Vi köpte för 181 och då säljer vi för 249. Fick vi lite mer pengar där. Ska vi se här, kan vi ta upp kartan och se om det är någon som behöver läder när vi ändå är här. De vill ha päls. Och här nere vill de ha kött. Timber, lamber, virke. Men jag har inte låst upp hela kartan än, så det kommer nog vara lite mer städer här också. Men som sagt, jag återkommer när jag spelat lite till in i spelet. Nu ska vi se här, då har det hänt det som jag sa när piraterna börjar komma in lite i spelet. Och då står det där en by i närheten har blivit övertagen av pirater ända tills du tar tillbaka den. Står det på ett ungefär. Och den här byn då, eller hamnen, kommer att så länge som jag inte tar tillbaka byn så kommer, eller hamnen, jag kommer säga hamn nu fortsättningsvis bara för nu har jag bestämt mig för det. Så kommer den här hamnen spåna piratskepp kommer den göra. Som man då måste ta sönder först för man ska kunna ta tillbaka byn. Sen har vi även en mätare här uppe. Och den här mätaren visar hur mycket utav den här lilla kartbiten här som vi äger hamnarna vid. Och tittar ni så är nästan mätaren helt blått och det betyder att jag nästan äger alla hamnar förutom lite brunt här. Och det är just den byn som piraterna har tagit över nu. Då tar vi upp den stora kartan här så ser vi att den... Nu sa ju byen, skulle säga hamn sa jag. Tittar vi här nere nu så ser vi att piraterna har tagit över denna hamnen där nere. Och då kom det även upp en liten brun båt här på kartan och den bruna båten är ett piratskepp. För övrigt. Men vi sätter taget där. Och sen så kommer jag fortsätta och spela lite off-cam för jag kommer behöva uppgradera lite och trada lite saker innan jag kan ge mig på några pirater. Jag kom in i piratskeppen utan mitt vetskap, så här går ett sjöslag till er plötsligt. Det där skeppet är mycket större än vad jag är. Så jag vet inte riktigt vad jag ska göra. För jag ska försöka gömma mig eller inte. De här AI:erna som är med i sitt lag också försöker hjälpa en när de är i närheten. Så det är rätt så bra faktiskt. Som i det här fallet då när min båt är mycket mindre. Vi ska se här nu, den är snart död, så där ja. Och jag hade även tagit ett uppdrag där jag skulle försöka döda ett piratskepp. Så jag fick lite extra pengar där som kom upp mitt i skärmen. Men så titta här nu, så har vi en livbar här på hur mycket vårt skepp var helt. Sen här nere har vi någonting som heter repair. Trycker vi på den och tar på vår egen båt så börjar båten reparera och det kostar trä. Och trä hittar man bland de här tunnorna bland annat som flyter runt mitt ute i havet. Så det är inte helt fel att ta dem. Och uppdragen som man tar i hamnarna förresten. Här har vi en sån här låda förresten som pratar om man hittar trä bland annat. Mitt ute i havet. Där. Och i det här fallet så hittade vi något annat. Och de här uppdragen som man tar i hamnarna, de här quest. Så här har vi, tar med fripassagerare till Amberford. Men den staden har inte jag hittat den. Om inte det är den ny, det har du kommit upp en ny. Men det var en annan stad. Men i alla fall, de uppdragen som man tar kommer upp här sen så man ser dem. Som här har jag ett uppdrag där det står att man ska ta tillbaka staden Youngwall. Youngbergwall. Och det är den här nere, men jag har inte, jag måste uppgradera mitt skepp först för att jag ska göra det tror jag.
Men som sagt, jag kommer fortsätta och köra lite off-cam här, så kommer jag komma tillbaka när det händer lite mer saker eller jag har någonting att berätta. Men som sagt, det här är ju bara som sagt på ett avsnitt för att visa lite utav spelet. Och det här spelet förresten kan jag ta och säga nu innan jag glömmer, går även köra co-op på multiplayer alltså. Och jag kan tänka mig att det kan göra spelet lite roligare. Nu ska vi se, nu har det hänt lite saker här än. Så ni ser här nu, så det kom in en grön båt. Och det är ju från en av de här andra factionerna då, så den här båten har kommit in. Och det är samma sak här, att jag har lite problem med den här båten, för han är inte mindre än mig, men han verkar vara lite bättre på slåss. Vi ska se här nu om vi inte kan få kul den här, tänkte jag säga, men våra båt gick visst om kul samtidigt. Och det som händer då när man dör är att man får helt enkelt en ny båt. Och man får börja om från början, antar jag. Jag vet inte, kanske inte. Vi ska se här, Hunt Down a Pirate kan vi ta. Ett uppdrag då, tror jag det är nu när jag var där ändå. Det verkar... Nej, vi har kvar pengar och allting. Så när man dör tydligen så går man nog inte miste om någonting, verkar det som. Jag trodde man skulle göra det. Men vi kan ta och åka ner här. Ska vi se, om vi åker ner här så ska vi komma in i en annan faction. Ska vi göra. Står det här att man lämnar regionen. Och... ska se här nu ifall det är någon som har den här faction eller inte. Eller den här delen rättare sagt. Vi såg på kartan till att börja med, så var det ju rätt så stort var det. Och varje sån här fyrkant till början på kartan är ju delar som inte, som inte är någon färg, är det ju delar som ingen äger. Så om vi tittar på den här delen nu då på kartan, så äger piraterna hälften och jag äger hälften, för den är blå tydligen. Så den kontrolleras av pirater gör den. Och som sagt, jag tror att min båt är lite för liten än, för att jag egentligen ska hålla på med det här. Men jag tänkte visa i alla fall att det finns. Så det som gör nu till att börja med är ju att utforska kartan. Och här har vi ett piratskepp då, som vi kanske ska ge oss på. Och det är väl mer skepp här tydligen. Jag tror att jag ska försöka dra muren här, för båten är lite för liten. Som ni ser, de här båtarna här är ju betydligt större, men som ni ser också kommer det in båtar som är vid och hjälper till. Jag tar inte så mycket skada heller utav de skotten jag gör, ser jag. Jag kommer alltså att jag kommer försöka ge upp det här slaget, och så kommer jag ge mig tillbaka igen till min trygga tillvaro faktiskt, tror jag. Jag ska se här nu, när jag har lämnat så mycket varor fram och tillbaka mellan hamnar, så jag kan välja att uppgradera lite på skeppet. Och jag tänkte, oj, det var en riktigt stor båt som kom in. Så jag tänkte vi skulle titta lite, och det finns lite som man kan uppgradera här. Bland annat kan man uppgradera fart eller kro. Det är ju besättningen på båtarna, så att man får lite mer skydd, lite mer träffsäkerhet och sånt. Bland annat i strid, och man kan även uppgradera kanoner och sånt. Och jag tänkte faktiskt att jag skulle börja med att uppgradera besättningen om det går. Och det drar ju ner på lite saker. Det är ju inte bara plus. Serious crew var jag tänkte ta.
kan ucka det lite mer och tänkte, kan vi ta kanon? Vad är det där för någonting? Kapten. Kan ta kanonerna då är då. Det kan vara bra att ha i strid så det ger lite mer skada antar jag det gör. Och det där är väl wallhand. Det är väl skydd antar jag. Det är också går med. Så det är också lite saker man kan pyssla med. Och vi kan ta ett uppdrag också att vi ska leverera last till SOSAS. Vi är ändå på väg dit för vi har ett uppdrag redan dit och vi ska lämna lite varor där. Så jag tar och ger mig dit igen så ska vi leverera lite varor. Sen ska vi se om vi inte kan försöka ta över den där, ta tillbaka den där hamnen som på kartan som piraterna tagit över som en lite avslutning på detta avsnitt. Men först och främst ska jag leverera lite varor ner till hamnen SAS. Ska vi se här då det som pågår här just nu. Nu har jag åkt den här staden som vi ska ta över, eller som piraterna tagit över. Det som pågår just nu är att vi ska försöka hålla oss i den här cirkeln som ni ser här. Ända tills den här det här blåa har blivit tagit över det bruna. Då tar vi tillbaka staden igen. Och för att det här var ju väldigt enkelt nu då, men för att det här ska bli lite svårare sen så antar jag att piratskepp ska försöka hindra en för att återta staden igen. Men som sagt, det här är bara en liten snabb redovisning utav Windward. Det här spelet som vi satt upp nu då. Och vill ni se en fortsättning på det här och något mer avsnitt så får ni gärna skriva en kommentar eller visa en tummen upp. Lättast för mig är helst att ni lämnar en tumme upp så ska vi se om vi inte kan göra något mer avsnitt. Annars så blir det här det enda avsnittet utav det här. Det lilla jag visat nu är bara att jag har spelat någon timme ungefär, men det blir ju mycket svårare uppdrag sen och likadant. Det blir mycket svårare att ta rör på pirater och sånt. Och man får mycket andra uppdrag som att man kanske ska bygga en fyr till en hamn eller en stad. Bland annat eller ett vakttorn till en stad eller fyr som man ska skeppa varor fram och tillbaka. Men nu i början så verkar det vara väldigt mycket grindigt som sagt. Man åker runt och gör samma sak. Man köper en sak i en hamn och säljer i en annan för att få pengar. Och nu i början tar det väldigt lång tid för att få ihop pengar som sagt. Men som sagt, vi tar och avslutar detta avsnitt här. Och jag säger så som vanligt att gilla, kommentera och prenumerera om ni vill se mer utav mig i Jumbomil. Och så hoppas jag att vi syns i ett annat avsnitt. Hej då!